Förra året släpptes en studie som visar att bara två av tio projekt lyckas. Den goda nyheten är att det går att skapa bättre förutsättningar så att du har större chans att lyckas med ditt nästa projekt. Och här kommer våra tre bästa tips för det. Tips nummer ett. Du är ledaren. Ja, ta på dig ledarrollen. Att driva projekt är att driva ett företag i företaget. Och tänk på dig själv som en entreprenör. Det betyder inte att du ska vara den som gör allt. Måla upp din vision och sätt tydliga rollbeskrivningar och driv framåt och våga delegera. Och ett sätt att snabbt bli varm i kläderna kan vara att gå en utbildning, till exempel vår projektledning i praktiken. 2. Dubbla kompetensen. Bra projektledning består lite förenklat av två delar. Den lite mjukare och kreativa sidan som bygger starka team och smarta lösningar. Och den lite hårdare strukturen som håller deadlines, har målfokus och ordning och reda. Och det är omöjligt att vara bäst på allt, men du kommer långt genom att ta reda på vilka områden i ditt projektledande som kan bli bättre. Analysera ditt eget arbete. Fråga någon du litar på eller använd ett feedbackverktyg. Tips nummer tre. Fostra beställaren. Röriga beställningar ger röriga resultat. Och för att du ska kunna leverera på topp och lyckas med ditt projekt så behöver du få en klar beställning från projektbeställaren, en tydlig plan för avstämningar och att tydliga beslut fattas under projektets gång. Och det här kan du styra genom att ställa smarta frågor. Kontrollera i början av projektet att ni är överens om uppdraget och förväntningarna på dig. Och fråga hellre en gång för mycket än en gång för lite. I vårt utbildningsprogram Certifierad Projektledare får du nya verktyg och stöd för att bli ännu mer framgångsrik som projektledare. Du jobbar praktiskt med dina egna projekt så att utbildningen ger effekt direkt i din vardag. Du kan boka den här. Och vill du få fler tips från oss? Prenumerera på vårt nyhetsbrev. Stort lycka till!